Kopparberg Mineral, DD Per Storm. Ett företag som är i gruvprospekteringsbranschen, vilket inte är samma som gruvbranschen. Inte än så länge i alla fall, det stämmer det. Ni har alltså lagt ner stora resurser på ett område framförallt uppe kring Skellefteå. Ja, det stämmer. Och vad jag förstår så är ni väldigt optimistiska. Ja, det här är ju ett av de stora fynden tycker vi i modern i svensk prospektering de senaste 20 åren. Så det är ett unikt resultat. Vad är det som gör det? Volymen och halten, alltså mängden metall som finns i området helt enkelt gör att det blir speciellt. Så det är koppar? Det är koppar, men det är också bly, zink, det finns en del guld, det finns en del silver. Så att, men huvudmetallen är koppar. Hur kommer det sig att just ni har hittat det här? Som vanligt en kombination av tur och timing skulle jag vilja påstå. Det här har varit undersökt tidigare så vi har mycket information att bygga på. Vi har 33 000 valmeter och 3 000 prover och liknande. Men vi började i en annan ända och fick inte ihop det och fick göra en omtolkning och en omtolkning och en omtolkning. Och sen så fick vi någon slags Lidnersk knäpp då vi satte ihop allting och såg någonting som man tidigare inte hade sett. Tycker du att allting hittills har gått eran väg så att säga? Det här är ganska nytt ska vi säga och det finns betydande osäkerhet i de siffror vi har presenterat. Men det finns också fantastiska möjligheter. Och som sagt, vi tycker vi har på fötterna. Än så länge, så vi hade ju gärna sett naturligtvis att vi hade fått ett än mer genomslag på aktiekursen och liknande. Men vi tror att det här är nu, det kommer att vara det kommer att vara det som vi kommer att fokusera på framöver. Det här är ett företag som nu får arbeta på lång sikt, ja. Med bara kostnader. Så är det. Vi lever ju på aktiemarknadens möjligheter att stödja utvecklingsbolag. För det är ju ett utvecklingsbolag. Och det är först när ni är framme vid den punkt där ni ser att det här är lönsamt och att ni kan få en köpare som är beredd att börja jobba med gruvor. Med gruvutvecklingen. Hur lång tid, vad ser du, vad handlar det om? Det handlar om ett eller ett par år innan vi kommer till nästa steg att kunna få, det här så pass att säga, det blir internationellt intressant för en internationell marknad. Sen innan det här går igång till en gruvdrift kan det ta 3-5 år kanske. Ändå längre än så. Ny ett börsnoterat företag finns på First North. Vad ska hända med kursen? Vad är det som påverkar den idag? Det är så att vi presterar, att vi levererar på det vi har lovat. Det är naturligtvis grunden att man gör det man säger att man ska göra. Men sen är det också så här att det är en svår marknad för gruvbolag idag och gruvprospektering. Det går inte att komma ifrån. Vi hoppas väl att förtroendet ska återvända så smått. Hur länge räcker de pengar ni har idag? Inte så jättelänge. Vi vet väl inte exakt. Det beror lite grann på vad vi väljer att göra framöver. Och nu gör ni något? Nu gör vi något. Nämligen? Nu fokuserar vi på att först och främst blir det faktiskt lite ytterligare studier på kammaren. Det blir att gå tillbaka och göra ytterligare genomgångar av borrkärnor och sånt som vi liknar. Det ska vi göra nu under det kommande början av vintern i alla fall. Och sen ska vi ju sätta upp ett borrprogram och börja borra. Det är den stora utmaningen. Men ni måste få in pengar också. Vi måste få in pengar. För det så måste vi göra. Ja, vi har en utestående option. Mm. Den slutar den 17 oktober. Och den handlas med, så den är välkommen att komma in. Hur ser den här optionen ut? Man köper en option får man köpa 1,78 aktier för 55 öre per aktie. Om man ska utnyttja dem sin option så ska man alltså betala 1,78 gånger 55 öre. Och då får man, jag har inte exakt hur många man köper i stöd. Är det reglerat hur stora är det små poster man köper? Ja, det finns en minimipost men den är inte särskilt stor. Och den som satsar de här pengarna kan möjligen få ut det om par, tre, fyra. Ja, man ska nog vara medveten om att det kan ta lite tid. Å andra sidan brukar jag säga så här att ingen som investerar i Kopparberg kommer att få 10% avkastning. Antingen får man 0 eller så får man 100% eller 500%. Så att i just det här som vi nu har presenterat så tror vi att det finns en väldigt stor möjlighet. Och jag tycker det är jätteroligt att ha möjlighet att presentera det på olika ställen. Så tack så mycket. Tack Per Storm. Mm. Tack. Tack.